Hej, Johan Falk heter jag. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte visa hur man kan använda Google Drive som en mapp på sitt skrivbord eller så. Ett fiffigt sätt att komma åt alla sina filer och hantera Google Drive lite fiffigare. För att göra det så behöver vi gå till Google Drive först. Använder Chrome så jag har en fin genväg här. Jag tänker ändå skriva drive.google.com. Går man dit så får du upp någon form av startlista över alla dina filer. Jag visar mina stjärnmärkta filer som standard. Och har du inte redan installerat det här som en mapp på ditt skrivbord så kan du, eller så får du någonting som säger anslut Drive till ditt skrivbord. Och det tänker jag göra. Hämta Drive för Mac. Det här fungerar på andra plattformar också. Lägger jag i hämtade filer och installs. För så gör jag med mina filer som jag installerar. Och det här tar då några sekunder att ladda hem. Det är inte så stor grej. Och sen när det är klart så öppnar jag den. Någon form av installationsfil. Kör du Windows så får du upp någon installationsfil du ska köra. Kör du Mac så gör man så här för att installera. Tar upp den här ikonen och drar över till din... Oops, i dig. Nu var jag lite långsam. Ber om ursäkt för det. Okej, okay. Du drar över den dit. Så. Till din programmapp som heter Applications. Kopiera den. Japp, klart. Stänger den. Nu ska vi se. Här har vi min dator. Och då finns den här avbildningen kvar. Som innehåller installationsfilen. Sen stänger jag. Så den har en grepp som också stänger. Sen kan jag gå till program. Och scrolla ner till Google Drive. Här. Kör igång nu. Ska vi se vad som händer. Det här är ett program hämtat från internet. Vill du köra? Jajamän. Sådana risker får man ta ibland. Så logga in. Okej. Okay. Här är min e-post. Duna.se. Har du ett vanligt Google-konto måste du skriva in lösenord också. Det måste inte jag. Jag ska skriva in lösenordet här istället. Det borde vara där. Så. Så här fungerar det. Alltså, det här går ju att installera och förstå själv. Men du får en video här i alla fall. Du får en mapp som är din Google Drive. Som innehåller alla de filerna du kan se online på Google Drive. Vill du skicka felrapporter och användningsstatistik till Google så kan du göra det. Du kan ju fråga Snowden vad han tycker om sådana saker. Jag tror ändå jag gör det. Och sen kör vi. Rock and roll. Avancerade inställningar tar vi inte nu. Synkroniserade. Behöver ett tillstånd för att integrera Finder. Visst, det blir jättebra. Alltså behöver ett lösenord för det. Fine. Där. Men ser, det dyker upp en ikon här. Och sen håller på att snurra och blinka av sig. Det betyder att nu håller den på att synka grejer. Här, Google Drive. Och här kommer massor med dokument eller filer som håller på att synkas. Och vi kan ta någonting här. Labbinstruktion. Matematisk pendel. Den har jag på min Google Drive. Om vi kollar här. Labbinstruktion. Säker på det. I min webbläsare. Kan vi se att jag har tre stycken grejer här som matchar det. Till exempel här då. Labbinstruktion, testa en hypotes, matematisk pendel. Det är samma, exakt samma fil som ligger här. Och om jag dubbelklickar på den. Nu ska vi se. Så kommer den öppnas i min webbläsare. Så här. Hepp. Och om jag vill. Nu stänger jag den. Om jag vill kan jag bara dra över filer hit till min Google Drive-mapp. Och så dyker de upp online i min Google Drive. Och det här är ju skitfiffigt. Och jag vet inte riktigt hur mycket utrymme man har i sin Google Drive. Vi kan ju se. Ja, nu hamnar det utanför bild för det. Men det är 30 GB. Det är inte alls så dåligt. Om man tycker att det är jobbigt. Nu håller på att synkronisera. Och det kommer ta en stund för den här att synka ner alla mina filer lokalt. Men det är ju värt. Tycker man att det är jobbigt så kan man pausa. Om man vill använda sitt nätverk till annat och sånt där. Och det är typ det. Så enkelt kan du få liksom massor med filer, alla dina Google Drive-filer synkade till din hårddisk.
och använda Google Drive inte bara för Google-dokument, Google Spreadsheets och sånt där, utan även för att lagra filer på ett enkelt och smidigt sätt. Det kan man göra i online-gränssnittet också. Du kan ladda upp filer här om du vill. Men det här är ju långt mycket smidigare. Plus, om du installerar det här på flera datorer så synkas filer mellan dem. Så om du lägger liksom dina aktiva kurser i en mapp i Google Drive, så kommer det synkas över till alla datorer där du jobbar. Och där har Google Drive installerat. Och det är kul. Så, det här blev ju en nästan onödigt lång video för en så liten sak. Men jag hoppas att du tycker att det här verkar användbart. Vi ses i en annan video. Hej då!